vara med Affe. Och vi ska köra Bank Heist Gold och på Death Sentence. The will to win. Vi ska visa hur man får väldigt mycket pengar på den här. Så vi kör svårighetsgrad Death Sentence, Bank Heist Gold och ta med dig den här sågen och sen så valfritt secondary-weapon och ammo bag. Så ska det lösa sig. Går du undra varför inte Fortnite season 9 videon går ut innan den här sidan, för att den videon har skitljud som ni märker om ni ser den här, om ni ser Fortnite-videon. Så, men jag vill ändå ladda upp den videon för att det är Fortnite season 9 liksom. Så då tänkte jag att den här videon går före som faktiskt har bra ljud. Så ja, nu kör vi. Okej, men det är så här, vi kan ju så här. Du kan ta handbag med en sån där. Fast jag har ju preplanat ett keycard, så att det ligger bara ett keycard inne på en katé där. Aha, ja, jag är med. Men det är på en byrå typ. Jag satte en pre-planning så att jag fick insider här. Det där var nära ögat som man kan. Guard, stay back. Se. Jag tror att security-rummet är på andra sidan här. Ja, det är det. Det är gött. Har du picklagat? Jag går upp för trappan här och kollar om det är något uppe. Ja. Jag tar den här snubben direkt. All's well. Except that like a beer. Vi behöver inte ta någon. Eller jo, just man här, just nu när vi inte har tagit någon annan vakt här, så måste ta ligga han för det. Jag kan ta honom. Ja, men jag har redan lagt han där. Han låg bra. Han skulle ligga där, va? Jag tänkte ifall man skulle låta han ligga kvar så var han inte där. Okej, där är en person, en vakt. Åh, bankmanager gick rakt förbi dig, han såg det inte. Jag tar och skjuter vakten här. Du kan... Och, nej, det är en bankmanager där. Säg inte att bank, men okej, han går inte där nu, perfekt. Du fan såg mig! Men det var bra, vi ska ändå... I see it took a hostage. That'll slow them down for a little while. Vad fan här då? Vi movar han lite snabbt, eller vi, jag gör det lite snabbt, bara så att han ska stå här. Så att han står någorlunda safe, okej, bra. On your face. Failade den där. On your belly. Down. Nej, vi måste döda honom då. Hey, watch where you're shooting. Jag tror vi måste döda honom där. Isoffe. Mm, ska jag ta dem i kassan? Vi ska döda en person i fasen. Affe, kom till mig fort. Drop me any rest. Stay right where you are. Drop to the floor, now. Kan du komma hit och ta pejren? Skyndra för, skyndra för. Du ser genom väggen. Jag tar fan. Bra för. Akta så mycket med polisen. On the ground, people! Okej, du får ta kontroll av alla sidor. Okej. Skjut dem som har gått bra. Easy on the triggers with civilians around. It gets expensive real fast. Let dirt, dude. Follow me. Get down. Just stay down and do what I say and nothing bad will happen. Come with me. Perfect. Nu klart den här biten. Nu ska vi bara hämta borren. Vi måste ta ner dem här också. I've got that safe to the vault door. Okay. Oh yeah, everybody pray on that ground. That? On the ground, people. That's them. Don't even know we're here. Just like Quick said. Tie them up, leave them by the fan. We'll take care of the scum when we get back. No phoning, no texting, no talking, no kissing. Okay, we're gonna have to see. Nice, I'll start her up. Jag tror jag måste ta de här. It's secure. Eller vi får se. Du, sen när vi börjar borra med den här stora borren. Shit, jag har det. Okej, Affe, vi måste springa ut han där. Men du ska ta den. Ja. Välja keys.
Kan du fixa den här snubben? Jag har inga... Nu förlorar vi lite pengar på att vi rör civilians, men det blir fortfarande ändå mycket pengar. Den här flyttar de ner. Nej, jag ska bara ta den. Abba. Hallå, kan du ta dem som... Ja. Jag tar den här borta. Han är bakom en grej, han är bakom en grej. Skojar han mig. You sure you want to do that? Stod den? Åh, fucking... 10 000. Det är lugnt, vi kommer inte känna mig. Eller vi har redan gått förbi allt det som vi dödade. Ja, bra. Jag har en rygg. Finns det några mer automater i tiden? Jag har spelat inte med automater här. Ja, det är det. Stealth och får alla pengar. Men vi ska ju bara för säkerhets skull gå in och ta en ett svep in här och kolla så att det inte ligger några pengar där det borde ligga. Packages skit vi, för att alla packages kan vi inte ta sådär. Okej, men det är så lugnt ut så vänta lite. My God. Så det var det som jag gjorde helt enkelt. För nu drar vi härifrån. Så nu ska ni se hur mycket pengar vi faktiskt får. Nu var det inte världens bästa grejer i lådorna, men vi fick ändå jäkligt mycket pengar, om man säger. Så vi ser här. Oh! 1,8. 7 miljoner offshore och 1,8 miljoner där. Så det är ju skitbra. Och jag glömmer. Ja, jag fick en kniv nu. Oh, nice. Jag fick en kniv jag ville ha ganska länge. Stealth-bonus, okej. Sådär, så vi får ju mycket XP också och det är ju asnice. Så jag gick upp nästan en level. Vilket kort tar du? Varför? Jag tar höger. Och du tar vänster. Båda liksom. Okej. Ja. Jag fick någon minigun-grej. Så, tack så mycket för att ni har kollat. Vänta, jag kanske ska visa mina grejer förresten. Eller vad det jag hade. Det här. Ja. Så här. Där var lungorna. Såna där och sen så perk. Share roach. Och den där kan jag räkna inte med som jag hade dem. Så nu ska vi se. Ta bort där. Tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Och tack till Affe som var med. Så ses vi i nästa video. Ha det bra, hej då!